Tack, fru talman. Polismyndighetens medarbetarskyddsundersökningar visar att polisers utsatthet för påverkansförsök är alarmerande hög, vilket är ett hot mot rättssäkerheten. Enligt Tidöavtalet ska det straffrättsliga skyddet för poliser stärkas och ersättningsreglerna för poliser som drabbas av angrepp ses över. Men i ingen av de offentliga utredningar som pågår för närvarande står det något som syftar till att stärka det straffrättsliga skyddet för poliser och andra tjänstemän mot hot och trakasserier. Utan det handlar mer om att poliser ska kunna ange tjänstenummer istället för namn vid avrapportering, vilket definitivt inte är tillräckligt. Det är viktigt att sända en rättspolitisk signal till medborgarna om att det inte är acceptabelt att trakassera och hota myndigheters tjänstemän, vilket bör ske genom att det straffrättsliga skyddet för poliser och andra tjänstemän mot hot och trakasserier stärks. Min fråga till justitieministern är, när kan vi förvänta oss att få till denna straffrättsliga förändring? Tack. Tack så mycket, justitieminister Gunnar Strömmer, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tusen tack för en utomordentligt angelägen fråga. Det här är ju inte någon ny fråga i debatten, som det heter, men avsaknaden på konkreta politiska åtgärder för att göra någonting åt problemen är dessvärre väldigt påtaglig. Katja Nyberg tar upp viktiga inslag i Tidöavtalet som ju ska komma till rätta med de problem som Katja Nyberg lyfter upp. Precis av detta nu så pågår en tidsättning och prioritering av alla de utredningar som ska tillsättas som en konsekvens av avtalet, inte minst på det rättspolitiska området. Vi kan räkna med att de här frågorna kommer att utredas skyndsamt och att en sån utredning kommer att tillsättas i närtid, så att när vi stänger butiken för den här mandatperioden så ska alla de frågor som Katja Nyberg tar upp ha adresserats på ett väldigt tydligt och konsekvent sätt. Tack.